närheten. I närheten. I närheten. I närheten. Ansluta. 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 Duktig. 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 Ja. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Exempel. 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 Dåtid. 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 Materia. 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 Fånga. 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 Magont. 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 I närheten. I närheten. Ansluta. Ansluta. Duktig. Duktig. Ja. Ja. Därför att. Därför att. Exempel. Exempel. Dåtid. Dåtid. Materia. Materia. Fånga. Fånga. Magont. Magont. Vikort. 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 Frisyr. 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 Diagram. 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 Sömnig. Sömnig. Sömnig.
Sömnig. Lektion. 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 Bekämpa. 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 Vård. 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 Procent. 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 Fabel. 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 Kommunicera. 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 Vikort. Vikort. Frisyr. Frisyr. Diagram. Diagram. Sömnig. Sömnig. Lektion. Lektion. Bekämpa. Bekämpa. Vård. Vård. Procent. Procent. Fabel. Fabel. Kommunicera. Kommunicera. Tryck. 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 Rapportera. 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 Utfordra. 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 Rektangel. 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 Annan. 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 Dimma. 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 Välkommen. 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 Passera. Passera.
Passera. Passera. Pengar. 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 Tacka. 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 Tryck. Tryck. Rapportera. Rapportera. Utfodra. Utfodra. Rektangel. Rektangel. Annan. Annan. Dimma. Dimma. Välkommen. Välkommen. Passera. Passera. Pengar. Pengar. Tacka. Tacka. Tillsammans. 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 Testa. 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 Färsk. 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 Aktivitet. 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 Subtrahera. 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 Fall. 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 Hända. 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 Hej. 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 Uppsättning. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Tillsammans. Tillsammans. Testa. Testa. Färsk.
färsk aktivitet aktivitet subtrahera subtrahera fall fall hända hända hej hej uppsättning uppsättning koppla av koppla av servitör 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 garderob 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 järnväg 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 ben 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 advokat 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 blåsigt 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 skynda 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 mål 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 fly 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 drake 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 servitör servitör garderob garderob järnväg järnväg ben ben advokat advokat blåsigt blåsigt skynda skynda mål mål fly fly drake drake
kyrka, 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 kyrka. Fortfarande, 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 fortfarande. Till, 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 till. Ärliga, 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 ärliga. Vägg, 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 vägg. Ursäkt, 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 ursäkt. Känd, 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 känd. Ris, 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 ris. Utanför, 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 utanför. Särskild, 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 särskild. Kyrka, kyrka. Fortfarande, fortfarande. Till, till. Ärliga, ärliga. Vägg, vägg. Ursäkt, ursäkt. Känd, känd. Ris, ris. Utanför, utanför. Särskild, särskild. Favorit, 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 favorit. Upp, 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 upp. Låna, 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 låna. Parkera, parkera, parkera,
Parkera. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Halv. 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 Teleskop. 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 Klassisk. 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 Vita. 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 Född. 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 Favorit. Favorit. Upp. Upp. Låna. Låna. Parkera. Parkera. Tappar bort. Tappar bort. Halv. Halv. Teleskop. Teleskop. Klassisk. Klassisk. Vita. Vita. Född. Född. Namn. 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 Händelse. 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 Medicin. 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 Solsken. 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 Tur. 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 Gud. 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 Träd. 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 Chock. Chock.
Chock. Chock. Överlevnad. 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 Blockera. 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 Namn. Namn. Händelse. Händelse. Medicin. Medicin. Solsken. Solsken. Tur. Tur. Gud. Gud. Träd. Träd. Chock. Chock. Överlevnad. Överlevnad. Blockera. Blockera. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Marschör. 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 Lämna. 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 Glida. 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 Gul. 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 Kalender. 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 Storlek. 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 Imponera på. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Resa. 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 Långsam. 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 Ett huvud. Ett huvud. Marschör. Marschör. Lämna.
Lämna. Glida. Glida. Gul. Gul. Kalender. Kalender. Storlek. Storlek. Imponera på. Imponera på. Resa. Resa. Långsam. Långsam. Kontrollera. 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 Sax. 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 Främre. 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 Utan. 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 Moln. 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 Värma. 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 Uppfinna. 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 Dikt. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Egen. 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 Kontrollera. Kontrollera. Sax. Sax. Främre. Främre. Utan. Utan. Moln. Moln. Värma. Värma. Uppfinna. Uppfinna. Dikt. Dikt. Kom ihåg. Kom ihåg. Egen. Egen.
Vänster. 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 Unge. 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 Billig. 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 Klar. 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 Morgon. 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 Stark. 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 Hela. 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 Genom. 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 Natur. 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 Pussel. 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 Vänster. Vänster. Unge. Unge. Billig. Billig. Klar. Klar. Morgon. Morgon. Stark. Stark. Hela. Hela. Genom. Genom. Natur. Natur. Pussel. Pussel. Gråta. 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 Tandverk. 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 Skillnad. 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 Banan. Banan. Banan.
Banan. Växt. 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 Konstnär. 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 Drottning. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Spela. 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 Faktum. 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 Gråta. Gråta. Tandvärk. Tandvärk. Skillnad. Skillnad. Banan. Banan. Växt. Växt. Konstnär. Konstnär. Drottning. Drottning. Glömma bort. Glömma bort. Spela. Spela. Faktum. Faktum. Sätta. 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 Dimmig. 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 Sten. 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 Mjuk. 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 Bort. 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 Marknadsföra. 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 Skal. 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 Bära. Bära.
Bära. Bära. Soppa. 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 Måltid. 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 Sätta. Sätta. Dimmig. Dimmig. Sten. Sten. Mjuk. Mjuk. Bort. Bort. Marknadsföra. Marknadsföra. Skal. Skal. Bära. Bära. Soppa. Soppa. Måltid. Måltid. Ägare. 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 Inbjudan. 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 Jaga. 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 Snäll. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hoppa. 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 Flygplan. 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 Pass. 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 Molning. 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 Honung. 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 Ägare. Ägare. Inbjudan. Inbjudan. Jaga.
Jaga. Snäll. Snäll. Hålla med. Hålla med. Hoppa. Hoppa. Flygplan. Flygplan. Pass. Pass. Molning. Molning. Honung. Honung. Boll. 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 Regnig. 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 Bli. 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 Bror. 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 Maskin. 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 Vän. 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 Ner. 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 Klick. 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 Rött. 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 Kall. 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 Boll. Boll. Regnig. Regnig. Bli. Bli. Bror. Bror. Maskin. Maskin. Vän. Vän. Ner. Ner. Klick. Klick. Rött. Rött. Kall. Kall.
Hals. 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 Plast. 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 Reserv. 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 Hjärta. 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 Avfall. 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 Ensam. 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 Skicka. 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 Medan. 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 Verklig. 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 Tänka. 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 Hals. Hals. Plast. Plast. Reserv. Reserv. Hjärta. Hjärta. Avfall. Avfall. Ensam. Ensam. Skicka. Skicka. Medan. Medan. Verklig. Verklig. Tänka. Tänka. Tvål. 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 Misslyckas. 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 Hund. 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 Kock. Kock. Kock.
kock vetenskap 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 hemlighet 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 stad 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 tandläkare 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 viktig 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 sida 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 tvål tvål misslyckas misslyckas hund hund kock kock vetenskap vetenskap hemlighet hemlighet stad stad tandläkare tandläkare viktig viktig sida sida I ibland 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 under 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 måla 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 snögubbe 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 ljud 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 dölj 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 distrikt distrikt
distrikt distrikt samla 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 bränna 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 i ibland ibland under under måla måla snögubbe snögubbe ljud ljud dölj dölj distrikt distrikt samla samla bränna bränna om fattig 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 ljus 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 meddelande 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 redan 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 skaka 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 hink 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 ge råd ge råd ge råd ge råd volontär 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 himmel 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 om fattig fattig ljus
ljus, meddelande, meddelande, redan, redan, skaka, skaka. Hink. Hink. Ge råd. Ge råd. Volontär. Volontär. Himmel. Himmel. Insekt. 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 Ägg. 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 Komma, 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 skada, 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 skada. Temperatur. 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 Trevlig. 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 Asien. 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 Torr. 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 Ny. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. Insekt. Insekt. Ägg. Ägg. Komma. Komma. Skada. Skada. Temperatur. Temperatur. Trevlig. Trevlig. Asien. Asien. Torr. Torr. Ny. Ny. Jag själv. Jag själv.
Punkt. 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 Farlig. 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 Steka. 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 Cirkel. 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 Från. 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 Verka. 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 Affärsman. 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 Manlig. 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 Huvudstaden. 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 Punkt. Punkt. Farlig. Farlig. Steka. Steka. Cirkel. Cirkel. Från. Från. Verka. Verka. Affärsman. Affärsman. Manlig. Manlig. Huvudstaden. Huvudstaden. Ängel. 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 Trafik. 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 Blå. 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 Snö. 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 Stor. Stor. Stor.
Stor. Också. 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 Miljö. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Måne. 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 Få. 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 Ängel. Ängel. Trafik. Trafik. Blå. Blå. Snö. Snö. Stor. Stor. Också. Också. Miljö. Miljö. Reste sig. Reste sig. Måne. Måne. Få. Få. Snöig. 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 Tro. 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 Skådespelare. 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 Sälja. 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 Majs. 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 Viska. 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 För. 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 Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Biljett. Biljett.
biljett biljett vit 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 snöig snöig tro tro skådespelare skådespelare sälja sälja majs majs viska viska för heja på biljett biljett vit vit mörk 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 ha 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 väder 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 respekt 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 hål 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 höra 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 ikväll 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 längs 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 mitten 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 öra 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 mörk mörk ha ha väder väder respekt respekt hål
Hål. Höra. Höra. Ikväll. Ikväll. Längs. Längs. Mitten. Mitten. Öra. Öra. Hård. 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 Framtida. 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 Lilja. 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 Flyta. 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 Fordon. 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 Tur. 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 Säkerhet. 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 Bank. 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 Fråga. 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 Kontor. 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 Hård. Hård. Framtida. Framtida. Lilja. Lilja. Flyta. Flyta. Fordon. Fordon. Tur. Tur. Säkerhet. Säkerhet. Bank. Bank. Fråga. Fråga. Kontor. Kontor. Dryck. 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 Dryck.
Frånvarande. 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 Hälsosam. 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 Webbplats. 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 Ingen. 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 Modig. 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 Se. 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 Brand. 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 Tidigt. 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 Feber. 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 Dryck. Dryck. Frånvarande. Frånvarande. Hälsosam. Hälsosam. Webbplats. Webbplats. Ingen. Ingen. Modig. Modig. Se. Se. Brand. Brand. Tidigt. Tidigt. Feber. Feber. Du. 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 Flitig. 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 Betala. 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 Lägga. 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 Alla. Alla. Alla.
Alla. Studie. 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 Natt. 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 Solig. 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 Stolt. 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 Kasta. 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 Du. Du. Flitig. Flitig. Betala. Betala. Lägga. Lägga. Alla. Alla. Studie. Studie. Natt. Natt. Solig. Solig. Stolt. Stolt. Kasta. Kasta. Nå. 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 Ringa. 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 Svans. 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 Rök. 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 Djur. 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 Vara. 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 Snabbt. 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 Häst. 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 Ovan. Ovan.
Ovan. Ovan. Företag. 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 Nå. Nå. Ringa. Ringa. Svans. Svans. Rök. Rök. Djur. Djur. Vara. Vara. Snabbt. Snabbt. Häst. Häst. Ovan. Ovan. Företag. Företag. Spara. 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 Anledning. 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 Fru. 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 Flytta. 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 Skratt. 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 Leksak. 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 Föreslå. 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 Bra. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Härlig. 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 Spara. Spara. Anledning. Anledning. Fru. Fru. Flytta. Flytta. Skratt.
Skratt. Leksak. Leksak. Föreslå. Föreslå. Bra. Bra. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Härlig. Härlig. Införa. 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 Lyssna. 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 Frågesport. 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 Historisk. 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 13. 13. 13. 13. Jord. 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 Huvud. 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 B. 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 Karaktär. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Införa. Införa. Lyssna. Lyssna. Frågesport. Frågesport. Historisk. Historisk. 13. 13. Jord. Jord. Huvud. Huvud. B. B. Karaktär. Karaktär. Ha kvar. Ha kvar. Semester. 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 Semester.
Säker. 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 Behöver. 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 V. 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 Klänning. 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 Examen. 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 Förorena. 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 Låta. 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 Brun. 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 Cykel. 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 Semester. Semester. Säker. Säker. Behöver. Behöver. V. V. Klänning. Klänning. Examen. Examen. Förorena. Förorena. Låta. Låta. Brun. Brun. Cykel. Cykel. Konstig. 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 Direktör. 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 Hälsa. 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 Bi. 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 Ingenjör. Ingenjör. Ingenjör.
Ingenjör. Tuff. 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 Kalkon. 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 Snabb. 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 Rolig. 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 Klass. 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 Konstig. Konstig. Direktör. Direktör. Hälsa. Hälsa. Bi. Bi. Ingenjör. Ingenjör. Tuff. Tuff. Kalkon. Kalkon. Snabb. Snabb. Rolig. Rolig. Klass. Klass. Som. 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 Bygga. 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 Gräv. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Åsikt. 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 Söka. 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 Populär. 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 Bemästra. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Långt. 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 Som. Som. Bygga. Bygga. Gräv. Gräv. På vilket sätt? På vilket sätt? Åsikt. Åsikt. Söka. Söka. Populär. Populär. Bemästra. Bemästra. Vinna. Vinna. Långt. Långt. Rakt. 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 Lyda. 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 Plats. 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 Mor. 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 Runda. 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 Välja. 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 Något. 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 Sedan. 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 Betyda. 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 Dyr. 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 Rakt. Rakt. Lyda. Lyda. Plats. Plats. Mor. Mor. Runda.
Runda. Välja. Välja. Något. Något. Sedan. Sedan. Betyda. Betyda. Dyr. Dyr. Ledare. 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 Här. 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 Svag. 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 Fantastiskt. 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 Vanligtvis. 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 Rik. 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 Hörn. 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 Håll. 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 Känna. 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 Ledare. Ledare. Här. Här. Svag. Svag. Fantastiskt. Fantastiskt. Vanligtvis. Vanligtvis. Rik. Rik. Hörn. Hörn. Håll. Håll. Känna. Känna. Ö. Ö. Utländsk. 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 Utländsk.
rad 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 upptäck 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 våldsam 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 forskare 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 byggnad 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 släppa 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 vild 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 soldat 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 väg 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 utländsk utländsk rad rad upptäck upptäck våldsam våldsam forskare forskare byggnad byggnad släppa släppa vild vild soldat soldat väg väg